Välkommen till vardagsprepping. Det här är ju en helt ideell podcast för dig som vill stärka din beredskap och ha roligt samtidigt. Och det har vi ju Patrik. Det har vi. Ja. Alltid, och, och, vi har ju, ja och, och nu när vi spelar in det här är det ju då den 28 december. Ja, det är helt riktigt. Och, och för att ha ännu mer roligt så har vi tagit med två gäster idag. har vi gjort. Jaka. Hej, Karl och ja, Hej. <laughs> och välkomna tillbaka. Tack. Tack så mycket. Vi tänkte ju faktiskt nu då, eh, om man är lite sådär, eh, jag ska väl inte säga prepper, om man är lite sådär, eh, vad, vad heter det Patrik? Eh, hemmaodlare. Hemmaodlare eller självförsörjare eller strävan dit mot. Då händer ju saker nu i slutet på december. Man måste börja planera för nästa år. Och odling tänker vi på då. Precis. Och ni är ju, vi har ju hört innan här att ni är ju experter och är väldigt, väldigt... Eh, strukturerade i er odling. Eller hur var det nu? My, ja. Mycket strukturerade. <laughs> Eller i alla fall, mycket producerande. Ja, väl, ja precis. Vi, vi har alltid mat så vi klarar oss varje år. Mm, precis. Mm. Och det är det du mm. sa med, med och inte prepper kanske, men när man prepper och vill klara sig när maten tar slut i skafferiet, då är det bra att odla också. Mm. Och, och Patrik, du har ju börjat lite i, i den i en liten skala. Jag har ju börjat i en ännu mindre skala. Men vi tycker ju att det är roligt för man lär sig någonting hela tiden. Och det är det. det heter, Och det är framförallt det är så gott att bara gå ut och plocka och göra någonting med det. Mm, Ja, jag håller med. Men Jag är ju verkligen inte, jag är inte så planerande där heller. Jag odlar ju och så blir det alldeles för fel sorter och så alldeles för mycket av någonting jag inte äter. Och så. Mm. Mm. så jag behöver ju bli bättre på det också. Du behöver lära dig äta tomater. Så kan vi väl sammanfatta det Patrik? Eller sluta odla tomater. Nej! <laughs> <laughs> Nej, ingen inte dig äta tomater. måste du ja. göra. Ja, verkligen. <laughs> det kanske finns någon tomaträtt som du tycker är gott. Och så kan du gräva en matkällare på tomten så du kan förvara tomaterna. Eller så alltså tomatsåsen du kan koka av tomater mm. <laughs> Ja, mm. kanske det. En ketchup tycker du om? Nej. Nej inte ja, hemma. hemma och ketchup. Det vet vi inte. Nej, det vet jag inte. Nej, vi ska inte stanna vid din, din, din tomataversion. <här> men men vad, vad, det jag sa i början, det är ju något som jag snappat upp från mina, ja, det är ju faktiskt preppervänner som har flyttat ut till landet. Och då började det ju tjatas nu om att nu måste man ju börja tänka på. Jag tror det är vitlök, chili och någonting annat. Vidlöken är den för sent och börja ja. tänka på nu. – Ja, det ska vara i det ja. ja. – Ja, den ska ner i jorden innan, innan jorden fryser. – Just det, så var det ju. Ja. Mm. – Så där är vi lite sena. – men, men däremot då. chili är helt rätt. Och paprika mm. är ju också en väldigt lik chili. Och den ska också ner, ner i jorden ganska snart. Mm. Vi brukar okay. nog vänta till mitten av januari. Men mm. det, där kan man göra lite olika. Mm. Och sen aubegin, om man vill ha det. Fysalis brukar vi också så i, i januari. Mm. Den kan man så mycket senare, men vi tycker inte att den hinner ge så mycket. Den trivs mycket bättre i växthuset om den får vara riktigt, riktigt välvuxen när vi planterar mm. ut den. – de? ja. Hur stor blir den? Physalis. Hur stor blir en physalisplanta? Alltså Fysalis plantan kan den ta en... – ja, 60 femtio. – Nej, 70, 70 i, i kvadrat. Alltså 70 gånger 70 kvadrat. Mm yta. Den, växt, den, vill gärna, den växer inte så mycket uppåt, den blir mer rankande, alltså den faller ner liksom på marken. Mm, krypande. Ja, men lite krypande blir mm, den. De mm. håller sig inte stadiga själva. Men de ger enormt mycket frukt. Och det är en väldigt bra liksom, som en frun, ja, frukt, helt enkelt. Och det är väl en vi jättebra ger, källa till C-vitamin också? Ja, det ger likhet med skörd. Och vi mm. äter den hela sommaren. Vi sockrar in den, alltså lägger den i sockerlag och förvarar den. Vi torkar den. Vad gör vi mer? Ja, framförallt torka ja, och, och göra, väldigt mycket gör vi ju. göra ett pulver av den och ha på yoghurten på vintern. Det mm. är ju otroligt gott. Vi har jag provat tänkt. att skära, skära fysalis här i två bitar och torka. Det går jättebra men det tar väldigt lång tid att skära fysalis mm. i två bitar. Ja, Då de stoppar den i mixen istället. <laughs> och sen brukar vi så lite tomat och gurka för att ha ute i uterummet. Det brukar vi så i januari. Mm. Vi har ett uterum som nu håller ungefär 10 grader. Just det. Och sen blir det ju varmare på våren. Mm. Och där vill vi ha lite gurka och tomat tidigt. Ja, för det var, det var ju någonting som slog mig när, när ni sa att ni äh, sätter ner dem i marken och då är det inte ute i den iskalla, frusna marken eller? Precis. Nej, Nej utan precis. Det, utan det är ett Nej. växthus. Ja, en... Nej, inte, ja, vi, ja, vi har ett uterum som väl är mm. som ett upp, det är en del av hu, eller en utbyggnad av huset. Mm. – ja, Jag tänkte på paprika och chili om man ska börja, ja, börja eller ska man börja i, för grodorna? Vi, – Vi börjar, mm. börjar så det i kruka. Mm. Eh, och sen vill den ju ha, eh, när de väl har kommit upp ur, ur jorden, så vill den ha ljus. – Och, och mm. ganska svalt helst då också. Mm -hmm. för, att, för att inte bli för lång och ranglig. Men när den ska gro så vill paprikan gärna ha 25 grader. Mm. För att gro ja. då. Det, det är svårt här hos mig. Man... <går> Jag har ju sällan 25 grader. Ja. ja, men det, det finns en bra lösning på det. det finns, man kan köpa en liten värmematta, kostar inte alls mycket. Som man ställer bara krukorna på. Just det. Så en liten eldriven värmematta. <håll> Eller så för kan ju... man ställa den hos oss, kan man ställa den i pannrummet. Mm. Där är det för varmare. Det... Så de för det är ju jorden är också... som ska vara så varm, eller hur? – Precis, ja, precis. Mm. Inte luften, utan bara jorden. – mm, Så du kan det. ha den i ett rum som är 12, 13, 14 grader. Och Så kan du mm. ha en värmematta under. Mm – -hmm. Och sen kan man lägga som ett litet plastlock över, eh, över krukorna. Så att, så att det är där du värmer upp, liksom. det är jorden du värmer upp. – Just det. Hm. – Och för att hålla fukten också, så de inte torkar ut. – Ja, precis. – Och det är till de, till de gror då, och sen, och sen så lite svalare. Ja. Ja, svalare och ljus. Ljus, ljus, ljus. Och då har ju vi fördelen i och med att vi har utrymmet att det blir väldigt ljust eh, på dagarna. Mm. Men om vi inte har extra belysning, alltså från januari till ja, mars kanske, till och med mars. Så kör vi utan extra belysning då blir ju plantorna väldigt drangliga även mm. mars-april. Mm. Men förra året till exempel när elen var så otroligt dyr, då struntade vi i extra belysningen. Så fick det bli lite rangliga plantor. Det funkar mm. ändå. Ja. Och nå någonting som slog mig också från när, när jag och Anders var och hälsade på er. Det är ju att ni återanvänder... Hur ska man formulera det här så jag inte låter helt dum i huvudet? Men ni återanvänder ju växterna. Så ni tar ju fröer också. Gör ni det ja. på paprikor och chili och sånt där? Allting ja, så att ni... Ja, det, det tycker jag, det, För det är ju någonting som... Och Jag skojar lite när jag säger att jag är dum i huvudet, men det är ju någonting som jag tror att många har glömt. Mm. Att man kan ju faktiskt recycle växterna om man säger så. Man tar fröna och så planterar man dem och så kommer det en gång till. Jag har faktiskt åt första året nu. Paprika har jag tagit massvis. Så det ska mm. jag ska beställa Det Klippa köpa dem. Mm. Mm. Det är jättebra. Nej, vi tror jag, I år har vi beställt fröer till en gurka, melon, morötter och en rödbeta. – En rödbeta. Och det är inte för att vi inte har tagit fröer till det, utan vi ville en, prova en ny sort. Ja, ja. Mm. Men annars har vi alla fröer, egna fröer. Mm. Det vi behöver helt enkelt. Så en Rotselleri har vi inte lyckats ta fröer av, Nej. men det hade vi kvar sedan förra året. Annars så är det, tar vi fröer av det mesta. Och kål ja. är också en sån sak som vi inte har lyckats ta fröer av, för vi har inte lyckats få dem att övervintra bra. Nej, Nej, för det är, ja nu handlar det kanske inte om det, men jag tycker det är så fascinerande just det där att, att man lär sig också, när ska jag ta fröer, vad ska jag göra med dem, hur ska jag göra för att, vi fick ju massa fröer från er, eller jag fick ju tre olika sorters fröer i alla fall, jag har inte lyckats, lyckats med någonting i hydroponiska odlingen, men vi försöker. Det är bra. Ja, men, ja, men jag tycker det är... Jag vet inte, får man bli lite filosofisk och säga att det, det är vackert liksom den här livscirkeln. Ja det, är spännande. Avväxter. ja, det är ju jättehäftigt. Jo, men och sen vissa saker kan man ju behöva ta frön av. Vi har ju, eh, vi har ju provat att odla sockerbetor. Mm. Då köpte vi sockerbetsfrön och året efter när vi ville ha nya sockerbetsfrön så fanns de inte att köpa. Mm. Om, om man inte köpte ett ton. Ja, ja. <laughs> mm. ja. och, och vi behöver inte ha ett ton med sockerbetsfrön. Eh, och då insåg vi att, då, då, måste vi ju, de få frön vi har kvar, de måste vi ju så. Och spara de plantorna så att vi kan ta egna frön. Mm. Så det har vi gjort nu då, i förra året så skördade vi inga sockerbetor utan vi har, har dem för frön. Mm. Så, Just det. Och, och för den som eh, kanske inte ens har provat det där, hur... Eh, för det, det skiljer väl sig rätt ordentligt på när man ska ta fröer och hur. Och hur länge man ska vänta och så vidare. För en sallad till exempel, det vet jag ju av erfarenhet nu, att den ska ju växa tills den inte är god längre. Och så kommer det blommor och så plockar jag, sådär, mm. i, i mitt fall i alla fall. Men är det, är det liknande eller skiljer det sig väldigt mycket? Beroende hur på det vad ni? det är för liknande tillvägagångssätt. Så alltså, tänker mm. du en tomat, om den växer och tomaten hänger kvar på plantan, när den är övermogen, då blir det ju ett bättre frö, ett frö som mm. säkrare gror. Just det. Så när den inte är lika god längre, precis. Mm. Man det, den. Lite mosig, lite små... Sen, ja. Mm. Och sen salladsfrö tar du ju bara och torkar och sen lägger du det i en påse. Mm. Tomatfrö, du kan ju ta bara tomaten och smeta ut den på tapper och torka den. Ja. Då blir det ju fröer. Mm. Men det blir lite kletigt och det blir lite svårt att separera dem. Mm. Om du istället lägger, tar ut kärnhusen, alltså fröna från tomaten i en, ett glas med vatten. Och så låter du det ligga där i fem dagar. Då jäser det här lite grann. Och sen mm. är det mycket lättare att liksom sila bort då, ja, mm. vätskan. Aha. Så att du kan få ut bara fröna. Så då, då mm. lägger vi det i en, en liten sil som är ganska finmaskig. Och så knuggar mm. vi runt det med handen och spolar vatten på det. Och sen häller vi ut fröna på ett bakplåtspapper. Och låter dem torka. Och då blir det mm. mer rena frön. Mm. Men som sagt, man kan lika gärna ta en hel tomat och kreta ut. Det, det kommer Jaja. att gro det också. Nej, för, jag, för jag tänkte på det, om, om vi ska gå till prepping lite och, och den här stora krisen som kanske kommer och allting försvinner. Då är det, det här är ju minst lika viktig kunskap, att ta fröer som att veta hur man odlar. Tycker jag. ja. Absolut. För jag vet något sånt där dystopiskt scenario där det inte finns några affärer längre, vem ska du gå och köpa? Vad får man ta i frö då om man inte har gjort dem mm. själva? Så att det är ju jättebra kunskap, tänker jag. Mm. Och då är det ju vissa andra, som morot och betor och sådana saker. Mm. Där kan du ju inte ta frön. När den växer så kommer det ju en blast upp. Och sen på vintern så måste vi, vi i alla fall i den här delen av landet ta in betan eh, inomhus, eller alltså i en eh, matkällare, så att den mm. hålls frostfri. Och sen till våren plantera ut betan igen. Och alltså år två som betan finns, då ger den frön. Mm. – Och då måste, nu ska den ju gärna ha en massa kompisar också för att ge bra frön. Mm. Ja, men det, det handlar inte bara om att det ska bli frön, utan man vill också behålla den genetiska mångfalden. Mm, och en, en bra genetik på den. Om man in, inavlar så blir det ju en sämre produkt. Mm. Så man ska inte ha två betor och sen ta frön av dem. Nej, nej, utan man ska ha många fler. Vi tyckte att det var gränsfall få när vi hade till sockerbetorna. Jag tror vi hade 15 betor vi satte. Mm. Det är bättre med fler helt enkelt. Mm. Mm. Men man, å andra sidan kan man ju göra så att man kan odla sockerbetsfrön ett år, då kan man ha ganska många sådana till fröodling. Och sen kan du ha de fröna i minst fem år, så är de ju väldigt bra grobarhet på. Så nästa år kan du odla rödbetsfrön istället. För man måste också tänka på att en beta kan korsa sig med en annan beta. Så vill du ha den här rödbetan, och inte en blandning mellan foderbeta, sockerbeta och rödbeta, mm. så ska du bara ha en fröodling i taget. Om du inte har väldigt mycket plats och kan avgränsa dem så de inte pollinerar varandra. Aha! Mm -hmm. Och där är det ju olika för olika, olika växter, ja, olika växter. Mm. Hur, hur kinkigt det är. En del mm. korspollinerar sig jättelätt och en del gör det inte alls. Det, det men Chili och paprika gör det eller? De gör det men inte jättelätt. Nej, men det, så de kan, om man råkar plantera dem i samma stora tråg så att paprikan blir jättestarka, eller betydligt starkare än de brukar vara av chilin. Ja, men det kan hända. Mm. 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 För det har det, det hänt dig? Det, det hände mig. Det, det hände med <laughs> jag det blev jättekonstigt, det blev jätte, för det, vi skulle ha paprikan och så blev den plötsligt bara jättestark. Ja. Folk ja, det reagerade, det. Oh, du har tagit chili. Nej, jag vet väl om en och chili ser ut, men det har vi förklaringen där. <laughs> Mm. Ja. Däremot så skulle du kunna ha paprika på framsidan av tomten och sen så skulle du kunna ha chilin 20 meter bort liksom på gaveln. Mm. Och det skulle kunna funka. Men, men för betan så kanske det inte alls funkar. Så det är lite mm. olika för olika Majs till ma och alltså, ja, med. 500 meter ifrån ska det helst vara. Mellan so olika sorter. Mm. Så att de inte ska pollineras i. Fast de är vindpollinerade så det kan ju mm. hjälpa att ha barriärer, en massa hus emellan. Mm. Då kommer det inte lika mycket. Shit vad det mycket. En jättebra, är man intresserad av fröodling då finns det en jättebra förening som heter Sesam. Mm -hmm. Där man som medlemmar byter frön med varandra. Okay. Och så får man också jättemycket bra kunskaper. Jaha. Finns de på internet också kanske? Va? Finns de på internet så man kan leta upp dem? Precis. Ja. ja. Före föreningen Sesam. De har också en väldigt bra bok som jag tro, tror att man får när man blir medlem. Mm. Om... Där man lär sig om, om fröodling man kan också mm. gå kurser i fröodling. Just det. Ja, så om det är någon som vill, vill äh, dyka ner i det så är det äh, sesam.se. Alltså föreningen med fast utan prickar. Vad intressant, för, för det här tycker jag är, är... Nu skulle vi prata om att odla, men, men det här är ju en stor del av odling, att ha frön. frö. Fröodling? Alltså, Aha. utan frön så blir det ingen odling. Så är det ja, ju. Inte jättemycket. Nej. <laughs> men hur länge, du sa att det du, du sa att det håller, håller upp i fem år, fröna? Nej, det, det kan hålla i femton år också. Det... Men, men grovheten sjunker ju. Ja. Och det är mm. ju olika mellan olika sorter. Mm. Är det? Mm. Sallad håller ganska kort tid. Ja. Mm. Eh, och jag vet att jag köpte en vattenmelon för påsen när jag var på Gran Canaria ihop med mina föräldrar eh, 98 eller något så. här. Och den planterade vi för några år sedan och den gav vattenmeloner. Ja. Så. Den <laughs> i alla fall. <laughs> <laughs> eh. I Sverige också ska vi säga då. Eller? <laughs> ja, vi planterar en i växthus. Mm. <laughs> eh, men, men att de ändå kunde gro, bara det är ju ett... Eh, ja, är de fantastiskt. otrolig hållbarhet. Mm. Men, men det handlar väl om att man tar dem vid rätt tidpunkt så att man får, eh, om man säger, potenta frön och att man torkar dem då, eller hur? Precis, de måste ju vara mm. torra. Och sen kan man ju välja att förvara dem i frysen om man vill att de ska hålla väldigt länge. Mm. Då måste de ju verkligen vara torra innan. Ja. Men sen förvarade i frysen så håller de ju jättelänge. det? Har ni det sparat som sista reserv? Nej, det har Nej. vi faktiskt inte. Utan vi, vi har ju en, en levande odling. Alltså, vi har ju mm. inte en fröbank på så vis, utan vi har ju... odlar ju varje år. Så vi ser till att inte ha för gamla frön hela tiden för öka upp nya. Mm. Jo, men och vi går ju igenom eh, inför varje säsong. Ja, nu börjar de här fröna bli lite gamla. Vi sår lite rejält av dem nu och så fröodlar vi upp dem nu. Då till mm. Så vi har framöver ett tag. Mm, intressant. Hur, hur, en sak som jag glömde fråga som slog mig. Om man nu är lite nybörjare på det här med allt det ni säger. Fröodling och eh, odling överhuvudtaget. Hur, hur känner ni i era liv? Hur mycket tid tar det? Hur jobbigt är det? Tar, tar alla all våra odlingar tar ju ganska mycket tid, det gör de mm. verkligen. Men då odlar ju mm. vi alla våra grönsaker. Ja. Vi har ju nu, nu har vi ju handlat, ja, vi har gjort en liten matutmaning i år. Mm. Och eh, då har vi handlat ett antal burkar med ananas i bit. För att vår son älskar ananas på mm. pizzan. Så när vi ska göra pizza vill vi ha ananas. Sen har vi väl inte handlat någonting annat som, är, som är en grönsak eller en Nej. frukt. Jo, katrinplommon handlade vi. Ja. För att det är så bra när man blir riktigt hård i magen. Mm. Och russin. Och russin, för det vill Robban ha som färdiggodis. Mm. Men, men egentligen behöver vi ju inte handla någonting som är grönsaker. Mm. Så, så vi, vi odlar ju ganska mycket. Mm. Ja, det gör ni verkligen. Ska ju täcka men det tar henne. ju, det är ju, ja, jag, jag, vi har inte räknat på hur många timmar det tar. För det är ju inte för oss, det handlar ju inte bara om att vi ska få mat på bordet. Vi tycker ju också att det är kul. Ja. Exakt. Det, alltså en, en sak som är bra att tänka på det är ju att när det börjar komma ogräs, det gäller ju att vara på det då. Mm. Och inte vänta till det blir för mycket ogräs, för då kan, kan ju de fröa av sig och ge ännu mer ogräs. Så att om man är lite snabb när ogräset börjar komma upp och vi täckodlar så vi täcker runt omkring plantorna med, med halm eller med ansilage eller någonting sånt. Eller gräsklipp eller vad man mm. nu har. Alltså organiskt material helt enkelt runt omkring. Då bibehålls ju fukten under och ogräs har svårare att komma upp. Så att om man bara är lite duktig i början där och rensar bort de första ogräsen. Så brukar man spara en massa tid sen. Mm. Ja, för det är viktigt att veta att ogräs är inte bara fult utan det tar ju av den energin som den planterar precis, växten, så. eller ja, som den behöver. Mm. Nu är jag de väldigt sådär, pedagogisk och försiktig. <laughs> och en del ogräs går ju äta också. Mm. Maskros är gott. Det kan man tänka på, precis. Mm. Det finns väldigt många ogräs som går att äta, så de ska man ju också kunna ta vara på. Mm. Men inte i odlingen för sockerbete kanske? Inte inte i odlingen. nej. nej. Mm. Så nu i januari så är det dags att man sa paprika och chili och? Mm. Och begin. Mm. Och tomat och gurka som ska vara i, i utrummet. Men mm. det är bara för att de ska kunna bo i vårt utrymme. Det är inte alls dags för dem annars. Nej. När, när planterar ni så att säga ute i det vilda? De första, de första plantorna? Uh, ute i det vilda? Det blir på. April, maj. Ja, april, maj. Mm. Ungefär. Är. Och vi, förodlingen fortsätter ju känna resten av våren, för mm. olika, olika månader för olika saker. Ja, ja precis. Det finns, en, det finns en odlingskalender man kan gå in på. Och då kan man ställa in var man bor någonstans. Och då gör den en beräkning vart man har, hur det har sett ut historiskt sett med frostnätter. Mm -hmm. Så att man kan få veta att ja, men, ungefär det här datumet borde vara frostfritt. Eh, eller risk för att det inte är någon risk för frost längre. Mm. Eh, och sen så anger de grönsakerna i hur många dagar, alltså hur, hur långt innan frost, eh, sista frostnatten har varit som man ska plantera ut eller plantera det och så där. Så man kan mm. liksom få lite hjälp. Mm. Ja, det är nyttigt. Mm, det, det vi, om, om vi säger att vi planterar ut en viss sak i april eller maj mm. så är inte det säkert det är sant för alla andra. Nej. Det beror ju på vilket klimat man har just där. Mm, precis. Och en del grönsaker är ju jättekänsliga, får inte vara någon frost när man har planterat ut dem. Mm. Och en del som, som morot och rödbetar, de är inte så känsliga för det. Nej. De, de klarar lite frost. Mm. Och den, det ser nästan ut som att det är något man köper, en bok, eller finns det också någonting online? Eller? Ja, det finns online. Det finns, det online. finns en, en tabell online. Jag ska kolla om jag hittar den. Nej, men det här är en all, alldeles, alldeles gratis. Eh, – Vackert väder. Jaha, det var den. Okej. Okay. – Vackert väder så scrollar man ner till eh, den som heter odlingskalendern. – Just det, då har man odlingskalender och sista frosten för vecka. Precis, vackertväder.se. Mm. Fast utan mm. ja, vackertvader.se. Mm. – Så den, den är ju ett bra tips faktiskt. För där kan du få det, alltså historiskt, de, de jämför ju historiskt. Hur har mm. det sett det ut? Det är jättetrevligt. Och de har ju också, jag är inne på deras hemsida, de har ju faktiskt in, exempel på plantor också. När man bör börja och när man ska förodla inne, plantera ut direkt så, massa sånt här. Jättebra! Mm. Titta vad vi mycket vi lär oss, Patrik! Massvis. <laughs> det är helt otroligt. <laughs> det är ju bara amatörer. Det är, bra. Det är ju bara amatörer. Mm. Och där har de ju både om man försår inne och då när man ska plantera ut dem. Och sen har de ju även direktsådd, om du petar ner fröna direkt ut i backen. Just det. Mm. Så har de en egen tabell för det så att man mm. eh, vet när man ska göra det. Här. Ja, det och en, del, en del saker kan man ju göra både och med. Rödbeta till exempel kan man ju förså inne, eller, eller i växthus, och sen mm. plantera ut dem som pluggplantor eller någonting. Eh, eller så kan man direkt så dem ute. Morot, du kan föreslå dem och plantera ut dem, men de blir sällan speciellt bra, för de brukar mm. grena sig då. när man planterar mm. ut dem. Det brukar inte bli några bra morötter. Ja, just det. Och rädisa ser ut att vara samma sak. Att den ska mm. man också direkt så helst. Ja, Aha. precis. Och den växer så fort så det finns ingen anledning att förså den. Nej. Rädisa är också en sån sak som klassiskt används ganska mycket som radmarkör om man har någonting som gror ganska långsamt, som till exempel morot, så kan man stoppa ner ett rädisfrö var 30-20 var centimeter. Då kommer mm. det upp först och ser var vart raden är och då kan man rensa runt omkring. Jaha. <laughs> ja, då kan man rensa bort alla ogräs som inte är på den raden liksom. Mm. precis. Smart. Och så får man rädisor också. Ja, så får man rädisor, <laughs> precis. <laughs> mm. Ja, det är fantastiskt. Absolut. Det är en sak som jag har funderat på, och det har inte alls med någonting överhuvudtaget som vi pratar om att göra, men, men ni vet ju att jag har ju bara en lägenhet. Jag har ju grillasått potatis i, i vår rabatt i bostadsrättsföreningen. <laughs> men, men det är ju, jag har försökt med mynta mm. i min hydroponiska odling och den, den mår ju jättebra, men den smakar ingenting. Och då var det någon som Nej. sa att om mynta ska smaka så ska man så den vid ett visst tillfälle på året. Har jag gjort nej. något fel? För hydroponisk odling struntar ju vilket... Alltså, det är ju vatten och näring och ljus när jag än vill det. Men... Nej? Det, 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 det borde ju inte... Nej. nej, nej det, jag, kan jag inte det kan hända att den inte smakar för att den vill bo i jord. Det är ju möjligt. Mm, ja. vi, vi har ju bara odlat i jord. Mm, och den smakar Den inte mynta smaka mycket. Ja, mm. Men, men ja. den kan gå ur sig också i smak. För att vi har ju haft mynta som Slut, alltså som avtar i smak. Mm. Har den blivit för gammal då eller? Ja, alltså... Jag, jag vet inte. alltså det, Den dör ju ner på vintern mer eller mindre. – mm. eh... alltså, Den smakar ju mindre sent på hösten än vad den gör mitt i sommaren. Ja. – mm. Ja, jag får göra... – Nej, det där har vi ingen aning om. <laughs> Det är jag som är mina nymodigheter som... som äh, jag vet inte. ...odlar i vatten och sånt där. Ja, det låter ju jättekul det också. Ja, men det är jätteroligt. Jag förstår inte varför... först i och för sig, ni har just tillräckligt mycket grejer att pyssla med. Så. Ja, men precis, precis. Vi har varit sugna, men, men vi har lite grejer att pyssla med ändå. Ja, exakt. Jag kan tänka mig det. Men sallad är gott att få året runt, kan jag ju säga. Absolut. På, på vintern kör vi groddar ganska mycket. Mm. Ja men det är ju gott också. Mm. Mm. Men, men om man då, om man nu, om vi ska försöka sy ihop den här påsen på något vis. Vad, om man nu kom, vill komma igång vad, alltså, om man vill komma igång med sin odling och säger att ah, men nu 2024, nu ska jag lära mig odling. Eh, och jag har en trädgård, en liten trädgård. Vad, vad, vad tycker ni, vad ska man börja med då och när? Fra Framförallt ska man ju tänka vad, vad vill man äta för någonting. Mm. Det är ju roligare att odla någonting som, om man inte tittar på Patrik då som odlar tomater. <laughs> så, ju, så, så tycker de flesta att det är roligare att odla något som, som man sen, som man själv eller någon närstående tycker är mm. gott. Det kan ju vara så att barnen älskar tomater. Eh, tomater är ju väldigt roligt att odla. Är det ju. Mm. Plocka små färska tomater. Mm. Det, det är lätt. Och de är det, vackra. Det är lätt ja, lätt mm. att odla. Lätt, lätt odla. Och jättelätt att ta frön av. Mm. Jättegott. Gurka mm. är också jättetacksamt om man har en, ett växthus eller en väldigt, väldigt varm plats. Mm. De trivs ju inte ute. Tomater finns det bra tomater som man kan odla ute också. Om det inte bara är för kall och dragig plats. Mm. Sen är ju morötter odlat, Rödbetor är väldigt lätt att odla, Potatis är väldigt lätt. Mm. Och någon form av squash eller pumpa skulle jag mm. säga. För att eh, om man tänker, om man vill spara, alltså lagra sakerna. Då ska man ju välja en, en tomat, eller en, en morot som är lagringsbar. Alltså inte en sommarmorot utan en lagringsmorot eller vintermorot. Mm. Eh, betor är lättlagrade i en matkällare eller skafferi eller sådär. Får inte bli för torrt. Eh, och sen är ju squash eller pumpa vinterskors eller pumpa bra. Mm. Det går ju att lagra. Jätt alltså vi, odlar, vi lagrar i våra i rumstemperatur på mm. övervåningen, i en hylla. – Och vi har ju, vi, i år hade vi jättedålig pumpaskörd. I år var det ett dåligt odlingsår överlag. Jättedålig skörd på mycket. Men vi har eh, vinterpumpor, alltså lagringspumpor kvar sedan förra odlingssäsongen. Jaha. Som fortfarande går bra att äta. Hm. Och vi har lagat dem inomhus under hela tiden. Jaha. Hm. Och jag tänker de, de exemplen ni har tagit upp nu, det är också känns som att är, de flesta är också tacksamma att ta frö på. Alltså mina ja. pumpafrön, squash, tomat. Man ser ju liksom fröna i det här, så att det är ju mm. perfekt tillfälle liksom att, mm. att ta sig an det också. För jag tycker Absolut. att det ska gå hand i hand på riktigt faktiskt. Mm. Att man... Då, då är ja. det ju moroten och betan som är lite svåra, för mm. de är ju från år två. Ja, precis. Och sen kryddor, ska man ju inte glömma. Nej. Många kryddor är också lätt, lättodlade. Mm. Timjan, ja, på, våra, på våra breddgrader har vi ju timjan som övervintrar år mm. efter år. Oregano. Oregano, ja, precis. Mm. Sen har vi olika lök, det är en väldigt tacksam Sak. Mm -hmm. Vi har både piplök och gräslök. Piplök är ju som en gigantisk gräslök. Mm. Väldigt tacksamt och lättodlat. Mm. Fick du igång den i din...? Uh... Nej, jag för den försökte jag. Det gick inte bra. Men jag ska mm -hmm. fortsätta. Jag ger mig inte. Jag ger mig <laughs> inte. <laughs> jag fick ju tips från er att odla djungelgurkor i mitt växthus. Mm. Och Jag har försökt för år. Och det blev nada. Ingenting. Nej. Men, det, blev, för det, blev knappt några, det blev knappt några plantor av det överhuvudtaget. De blev jättesmå och jätterangliga och allt möjligt. Så de misslyckas totalt. Men jag ska försöka en tredje år. Ja. – och, och vi odlade djungelgurkor förra året. Ja. Och i år så kom det upp djungelgurksplantor i, mellan plattorna i växthuset. Alldeles själva. <laughs> <laughs> ja, Mm. kan man kalla självsådd. Ja. Ja. Mm. ja. De kan också övervintra genom knölar. De har också en knöl, en rotknöl. Jag vet inte om det var självsådd eller om det var rotknölarna som hade börjat växa där innan mm. och faktiskt övervintrade i växthuset. Vad var det jag tänkte på? Nej, men potatis är väl, ha, alltså har man plats och, och har jord och, och kan göra jord. Alltså, potatisen är väl, har väl, säger man väl att det har ju gjort att svenskarna överlevt hur många år som helst av svält. Mm. Så att den, är ju, den ska man ju kanske lära sig både odla och ja. eh, ta, vad heter det, sett potatis, Om man kallar det frö. Jag vet inte hur det funkar. Ja, – nej, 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 Inte frö utan sett potatis. Man ja. kan ju ta frö på potatis också, men det är mycket, mycket omständligare. Mm. Så sett potatis funkar mm. väldigt, väldigt smidigt. Ja. – mm. där, där ska man ju också, eh, om man då, som vi har både djur och odlar, så får man också tänka på att vissa av det gröna är inte bra för djuren att äta. Mm potatis och tomat. Mm. Kan inte, får inte djuren äta det gröna av. Okay. Det är giftigt för dem. Mm. Så att man bara har med det i tanken när man odlar. Mm. Blasten är ju ingen, det är ingenting man vill ha i alla fall. Nej. Men då kan man ju ta av den och så ger man det till grisarna så blir de jättesjuka. Mm -hmm. Ja det vill man inte. Det ska man inte göra. Men, men det mesta ogräs går ju alldeles utmärkt att rensa bort och stänga in till grisarna eller hönsen. Ja mm. Patrik, vad har du för, för planer nu då? Det är ju samma planer som jag Har haft ungefär tidigare. Jag, jag ska tänka på att inte jag, har satt, jag, jag, tror jag har satt mina tomater och gurkor för tidigt här inne. Och här inte så, det blir inte så och De blir rangliga plantorna. Mm. De går ju att plantera ner sen när man framförallt tomaterna det är djupt ner. Så de har blivit fina ja. ändå. Jag I jag, växthuset har det kommit en hel del gurkor men jag... Plantorna liksom har inte... Eller kanske på mig, jag har inte bundit upp dem så mycket så de hänger mest ut över alltihopa. Men Vi har satt bli. upp ett nät i vårt växthus som gurkorna får klättra på. Mm. Och så klipper vi av överskott, alltså vi, vi låter inte alla gurk grenar, eller vad heter det, gurkrankor, mm. <laughs> växa ut. Utan mm. vi klipper friskt. För att Det blir, det blir gurkor överallt, eller gurkkant mm. överallt. Mm. De tar över hela växthuset. Mm. Och, och sen um, lite um, åt det avslutande hållet får man väl säga. Alltså, är man en sån där lägenhets eller lägenhetsinnehavare uh, och lyssnar på det här så. Det finns jättemycket saker man kan odla i lägenheten. Man Krydde. måste inte ha... Kryddor framförallt. Ja. Det är väl ja, enkelt det... att odla inne. I första ja, men jag planen. tänker på alltså, potatis. I en, i en, um, har man balkong kan du odla potatis i hinkar och du kan odla potatis i, i um, pallkragar. Om du har så hos, hos stor <laughs> balkong. Du bara gör det för det är jätteroligt på riktigt. Och det, och det finns jord... ju små gurkor och tomater som går att odla i fönster. Ja. Jo, men precis. Och, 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 och speciellt som du säger Patrik, kryddor och sallad. Alltså det finns ingenting som... som man, ska inte, man ska inte känna att man inte har möjlighet bara för att man bor i lägenhet. Det är bara att testa. Mm. Ehm, och då lär man sig någonting. Och det är, är vi överens om att det är väldigt viktigt att man lär sig saker. Ja. Även om man är gammal som du och jag, Patrik. vi är aldrig för gammal för att lära sig. <laughs> Nej, verkligen inte. Du, du erkände ju Vad erkände du då, Martin? Ska att berätta det för våra lyssnare? Vadå? Du skrev innan här idag, att vi skulle byta tid på inspelningen. Vad skrev du då? Att du är en gammal man. Och du glömde glömsk? Och glömsk. Ja. <laughs> mm. ja. Är, det något vi, är det någonting som vi har glömt att fråga som ni tycker är viktigt att, att vi delar med? Att ni delar med er till lyssnarna? Oj. Alltså, förutom det ting, gör det. Är det. <laughs> ja, men, ja, men precis, det är nog det viktigaste. Vi kan ju prata hur mycket som helst om vilka saker man kan odla och när man ska så dem. Men det kan man läsa i odlingskalendern. Mm. Det går ja. jättebra. Vackertväder.se. Läs där mm. så vet ni vad. Men fysalis odla fysalis mm. eh, Och sen bara odla, testa. Ja. Testa alla olika och även, även om det är ett år, alltså även om det inte funkade, eh, Paprikerna blev inte, det Det vart inga paprikor, de blev inte mogna eller så. Ge inte upp. För det kan vara just det året som är speciellt. Mm. Vi fick jättedålig tomatskörd i år. Eller vi fick dålig skörd överlag i år för att vädret var inte med oss. Nej. Då får man inte ge upp, då får man bara kämpa vidare. Mm. – Och hälften, nej inte hälften, men en tredjedel av potatisarna i år ruttnade. Jaha. För det var så blött. Mm. Nu hade vi Ja, nu har vi mer potatis än vad vi hinner äta upp i alla fall. Mm. Ändå, men... men ja, en del år är sämre än andra. Mm. Mm. Och, och ni är ju ett par som... som var efter vad jag, jag har ju lärt mig det att ni, ni provar ju allt. Och lär er från grunden. Kan man säga så eller? Ja, ja, mm. absolut. ja absolut. Tycker ni att... Har ni gjort så här? För jag, jag tänker att om man, bör, om man precis börjar sin karriär som odlare på något sätt. Finns det någon liksom... Är det bra om man antecknar saker? För att man ska lära ja. sig. Alltså, hur var vädret? Varför? Alltså, jag tänker på de här misslyckandena. Att, att... Absolut. Mm. Om man inte har ett jättebra minne. Då kan man ju minnas det. Men det ja. gör vi ju ja. sällan. Nej. <laughs> Nej. Det är precis. ju ganska bra att anteckna. Jag sålde tomaterna den 15 mars. Mm. Då var de för rangliga när jag planterade ut dem. Just det. Eller, eller inte. Ja, och så och notera. Alla måste ju väderlekar och sådär som ni säger med precis. ruttna potatisar, att det var inte mitt fel. Det var Nej, vädret. Precis. <laughs> ja. Och det beror ju också, man, måste ju, man kan ju lyssna på hur någon annan har gjort eller läsa en bok hur någon annan har gjort. Men hur rangliga tomaterna blir beror ju på vart du har dem växande, hur mm. mycket ljus, ljus du har, när du planterar ut dem, hur varmt det är då, vart planterar du ut dem? Mm. Vilka betingelser är det där? Så att det är ju så mycket som spelar in. Man måste ja. ju lära sig på sin plats. Ja, – Och näring och vad det är för jordtyp. Ja, det är ju så otroligt, eh, otroligt många parametrar som man måste testa. Mm. – ja, så, så att man lär sig hur sin mark fungerar. – Ja, men precis. Ja, Det kommer jag av erfarenhet och erfarenhet är ju bra att dokumentera, tänker jag. – Absolut. Ja. Mm. Och um, om man nu börjar odla så, så det finns det alltid en någon Facebook-grupp någonstans, vad heter den, vad, som Anders brukar rekommendera. Vardagspreppingsvänner heter den, just det. Ja, <laughs> där kan man ju precis. diskutera också och ställa Nej. frågor. Om man till exempel har problem med tomatskörden. Eller, jag vet det är inte varför jag inte tycker om tomater, Patrik. Så kan man ju ställa <laughs> den frågan där. <laughs> Mm. Vad är det för fel på mig? Nej. Nej, men det är ju ett, jag tror ni håller med också, Robert och Korp, att, att den Facebookgruppen är ju ganska mysig. Och där kan man ju ställa vilka, inom citationstecken, dumma frågor som helst utan att bli nedklankad på. Fantastiskt. Absolut, det mm. är en fantastisk admin på den Facebookgruppen. Mm. Det är väldigt trevlig stämning. Ja. Så där har vi lyckats med någonting där med. Ja, jättebra faktiskt, för att det, det är så skönt när, när Även fast samma fråga har dykt upp 20-25 gånger i, i flödet. Mm. Så är det alltid någon som svarar trevligt på ja. samma fråga igen. Mm. Och det, det tycker jag är fantastiskt. Mm. Ja, det Faktor. tycker jag också. Och det är viktigt för... för, för äh, nu ska vi inte prata om den gruppen. Men, men om man, säger, när man går in i en sån här Facebook-grupp. Om, om man går till sig själv. Hur ofta söker man i den? Nej. En människa gör Nej, inte, inte så. För man ställer frågan istället. Så därför är det jätteviktigt att de som svarar fattar det också. Och det tror jag det är, det är, väl, det är väl lag så. Att vi förstår det. det. Ja. Mm. Men det var inte det vi skulle prata om. Nu ska vi um, runda av. Tänkte jag. Mm. Mm. Uh, jättetack att ni var med här idag. Och uh, uh, vi hoppas ju verkligen att vi har kunnat inspirera folk att börja odla. För att uh, vi vet aldrig hur 2024 blir. Så det är lika bra att vara förberedd. Och, Precis. Gör Göra sin egen mat. Och alla kan odla. Yes, exakt. Men då så. De, tack för att ni var med. Tack för att fick. vi fick vara med. Tack Det tack. får ni alltid vara med. Och till dig som lyssnar, tack för att du lyssnar. Sköt om er. Äta lugnt. Glöm inte vattnet.